Inget vidare skott den här gången. Elsegier. Elsegier flyger fram. Men kommer inte riktigt upp där i sin dunk. Och nu är det omställning Jenkins. Fint spel där till Dovier som bara smäller in den där bollen i nät. Du gör poäng, Bryce Dovier. Ja, det var ett vackert anfall.